4 000 svenska flaggor har kommunkansliet i Tyresö inhandlat. Programpunkt nummer 5. Här står praktpoppen, Populus ex vilso carpa, och så spaden och den röda mattan, allt klart för plantering. Se hur vant kungen greppar spaden. Nu ser han mer avspänd och tillfreds. Han verkar hellre plantera en poppel än hålla ett tal. Om han själv fått välja liv, hade han då inte gjort ett annat yrkesval. Långt från offentlighet och applåder. Lantbrukare kanske, eller skogvaktare. Det finns ju väldigt mycket krumbukter runt kungen när han dyker upp. Vad tycker han om det, tror du? Det vet inte jag. Och det är trots allt en befattning som statschef. Man träffar inte statschefen varje dag.